Vi ska återvända till Knutby nu, den lilla församlingen utanför Uppsala som har anklagats för att driva en sektliknande verksamhet. Och vi gästades igår av Emily, avhoppade Emily. Och hon vittnade om en toppstyrd organisation. Ska vi lyssna lite vad hon sa? Det gör vi. Det var som att jag inte fått bli vuxen förrän allt brakade i församlingen. För man var tvungen att fråga om allt. Man är hela tonåring, man har aldrig gjort de här grejerna som alla normala i min ålder har gjort. Så det är såklart, man vet inget annat än det som man har vuxit upp i. Är du arg på det? Att du tvingades växa upp i det där? Jag är nog mer ledsen än arg, tror jag. Alltså, det är klart jag är arg på saker som har hänt. Saker som har pågått. Men man är ledsen över det. Liksom 20 år, jag kommer aldrig få tillbaka dem. Jag kan aldrig bli tonåring igen. Nej. Den tiden liksom över. Emily berättade också hur Kristi brud, Waldau, skapat en toppstyrd organisation som styrde och ställde, mobbade och slog till och med. Så illa var det, säger hon. Och vi gästas idag av Peter Enbäck, som du har varit pastor i många, många år i Knutby. Och Rigmor Robert, som har gjort en psykologisk gärning, kan man säga, i församlingen där. Välkommen du också. Peter, om du bara reagerar på Emily, hon tycker att hon är bestulen på sin ungdom. Hur reagerar du på det? Jag tycker det är fruktansvärt att höra. Jag lider med Emil, jag lider med... Alltså det är fruktansvärt att förstå hur vi har behandlat människor i Knutby. Vad jag har varit delansvarig i. Jag kan inte uttrycka något annat ett stort förlåt för att människor har haft det så här. Även om jag, som jag ser det, inte varit roten till det här, så är det ju... Det är smärtsamt att inse hur de här ungdomarna har haft det. Men även vi som, alltså många med mig, som jag var också i dryga 20-årsåldern när jag kom till Knutby en gång i tiden. Och vi kan också, jag är en av dem som också kan se tillbaka på 20 år av ens liv som man ser inte har blivit som man önskade. Utan det finns en dimension som är intressant. Är att vi som har stått utifrån har ju alltid tyckt att ni där Knutby, det har varit otroligt obehagligt och märkligt. Mm. Men ni har levt och gjort det här i Guds namn. Ni motiverar så. Gud vill det här, man ska vara nära Åsa Valda för hon är Kristi brud, bla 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 bla. Vad har hänt med din gudstro nu när du tar avstånd från församlingen? Min gudstro förändras ju hela tiden, fördjupas. Jag var väldigt svartvit i min syn tidigare i livet. Idag är den mer mångfacetterad. Men för mig är det vi ser idag ett bönesvar. Så att på det sättet så har min tro på Gud fördjupats. Och jag kan känna att Gud är med i det som sker. På det sättet. Och du kan inte tycka att okej, tänk om det finns andra knasbollar runt om i världen som motiverar sina usla gärningar med Gud. Så som ni gjorde. Ja, precis. Det här är ett av skälen till att jag sitter här. Och det är ett av skälen till att jag vill berätta den här historien. Det är att jag har en tanke om att egentligen tänka så här, att hur skulle 45-åriga Peter Genbeck kunna nå 20-åriga Peter Genbeck? För att jag skulle aldrig sitta med psykoanalytikern Rigmor Robert. Det skulle jag inte gjort för 2 år sedan ens. Men idag har jag liksom fått inse kraften i vad religion innebär. Inse också vad en maktmänniska kan ställa till med unga människors liv när man så radikalt och 100% har en tro. Och jag har fått själv erfara vad det innebär att liksom vara med om ett andligt övergrepp både på mig och mina vänner. Du har ju själv missbrukat Guds namn i din gärning. Ja, jag har ju själv gått till polisen för att jag vid ett tillfälle... Alltså det var en oerhörd press vi levde under och Åsa ställde kravet vid ett tillfälle som krävde att jag fysiskt slog till en annan ledare. Ledarskapet. Hon ställer krav på dig. Ja, hon ställer krav på mig. Och du hade inte möjlighet att låta bli och slå. Alltså, det här, man har alltid en möjlighet. Alltså, det som plågar mig mest är att jag kan se hur jag önskar det varit tuffare. Jag önskar det tidigare satt ner foten. Jag måste fråga, jag blir så nyfiken på. När du var där och då, hade du stunder av insikt? Eller tyckte du att du gjorde rätt? Det är väldigt både och. Att man vi var en sån intensivt tryck, ett sånt intensivt liv. Alltså,
Sista åren, mina sista år i Knutby innebar 24-7 att vara för Åsa på olika sätt. Så man har aldrig liksom med att backa tillbaka och reflektera. Men det som för mig blev, det var att jag brottade så mycket med ångest och depressioner, med självmordstankar, med en uppgivenhet, med liksom att jag lyckades. Liksom, min kallelse var ju att Åsa skulle vara i frid och må bra. Och vi lyckades ju aldrig komma dit. Åsa mådde alltid dåligt. Hon skyllde alltid på oss då som var omkring henne. Och jag menar att ju närmare Åsa man har kommit, ju värre har det blivit. Så att det har inte varit någon lek för mig heller, om man säger så. Rigmor, det där, alltså utifrån sett så har man ju tyckt det är ett gäng knasbollar där. Och de fokuserar på att någon som heter Åsa ska må bra och hon är Kristi brud. Vad är det för tokfransar? Är det en för enkel analys? Ja, verkligen. Man kan jämföra det här när man arbetar med en dysfunktionell familj. En familj där det kanske pågår misshandel eller en relation där den ena är utsatt för misshandel. Att man på något sätt krampaktigt håller masken utåt. Och sen finns det också ett konstig mekanism hos oss människor som man kan se vid Stockholmssyndromet. Att om en gisslangrupp, det räcker med 3-4 dygn i ett gisslandrama, så kan gruppen i en överlevnadsmekanism börja känna att nej, men jag tyr mig till kaparen som jag är rädd för. Och så blir man istället rädd för de utomstående som skulle kunna komma in och skapa instabila, kaotiska, farliga situationer. Mm. Och i Knutby kan man säga att det har varit som ett sånt gisslandrama, att Peter och andra medlemmar, speciellt i den här gruppen, 15-20 personer närmast, Åsa Valda, att man går in frivilligt till synes, men det är som ett tvångsmässigt beteende. Det blir en omkoppling inne i vårt tänkande och känsloliv. Ja. Men jag sitter och funderar på det. Förstår man ibland när man sitter där inne? För att jag menar, i en relation där man, ja, där man blir misshandlad, ja, så vet man ju att det här är fel. Ja. Men man försöker överleva. Ja. Men förstår man, ja, det? Ja, man förstår ibland. Att det här är inte som, ja, det ska. Man har, alltså, jag och Rigmor har pratat om det ibland. Att liksom, man bär det här inkapslat. Och i vår värld så blir det också liksom att jag bär på tvivel eller jag bär på kritik. Så det där kapslar man in och skäms för. Mm. Och man på något märkligt sätt också blir rädd att bli avslöjad i det här. Mm. Men såklart man tvivlar. Alla vi har tvivlat. Mm. Det som gjorde att vi kom till ett stopp, det var att tillräckligt många tvivlade samtidigt och vågade säga det till varann. Mm. Och framförallt att tror jag då att Åsas tidigare man, att han började tvivla. Mm. Det var det som gjorde att vi kom till att till slut få en knäck på det här. Jag vill också säga det här för att det känns viktigt att klargöra att det här är inte vad som funnits i hela församlingen, utan det är en grupp i församlingen. Så det är fel att bedöma hela församlingen på det sättet utifrån det här. Utan för många så är det här liksom, det här har vi aldrig sett, det har vi inte hört talas om. Mm. Medan för oss som har stått närmare Åsa, så i den lilla klicken som är uppenbar. Mm. Pratas om Åsa hela tiden och hon vill inte prata med oss, kan vi berätta också. Vad skulle du säga? Jo, men jag tänker det Peter säger, ungdomsgruppen. För mig har ju barnen i den här slutna församlingen varit på något vis en central motiv till att jag aldrig har släppt försöket och liksom hjälpa till att öppna upp. Och för barnen så har det faktiskt varit en väldigt svår miljö, även de som var barn runt den här centrala gruppen. Och det liksom blev som en grupp i gruppen eller en sekt i sekten för de här ungdomarna. Mm. Och där Emily ju beskriver det utsattheten. Ja, det gjorde hon. Du som har kvar din gudstro, säger du, anser du att du har syndat? Ja, alltså jag anser att jag har syndat för att, och jag vill stå för att jag syndat, för mig är det så här att få bekänna sin synd är vägen till förlåtelse och upprättelse. Så att jag är inte rädd för att säga att jag har syndat. Jag har själv gjort fel när jag har slagit en annan människa. Jag har själv gjort fel när jag har ljugit. Jag har själv gjort fel när jag har inte stått på sanningens sida. Så att för mig är det en viktig sak att få säga förlåt faktiskt. För vad finns det hopp för en person som Peter? Ja, visst gör det det. Peter tog ju kontakt med mig. Vi har varit en slags motståndare genom åren. Och så tog Peter kontakt med mig och skrev ungefär
alltså villkorslöst bad om förlåtelse och sa jag stod för lögnen när du kom med sanningen, men jag trodde jag gjorde rätt. Och det är det här att man tror att man gjorde rätt, det är på något vis kärnan i den här tragedin. Peter, bara avslutningsvis, vad hoppas du att det här ska leda till att du går ut och berättar? Jag hoppas att vi kommer få se att frikyrkor, religiösa sammanhang öppnar ögonen för att förhoppningsvis aldrig ett knut händer igen. Men det finns så många liknande situationer där. Men människor, unga människor, far illa i Guds namn. Och det är absolut inte vad Gud vill. Stort tack till er båda två för att ni kom hit.